Hej, jag heter Mustafa Al-Janabi. Jag går på Lugnet gymnasiet, naturvetenskapsprogrammet. Jag har deltagit i något som kallas för utställningen Unga forskare. Där jag har presenterat mitt projekt som är ett program. Jag har skapat ett dataprogram som förklarar processen proteinsyntes som är en väldigt viktig process i kroppen. Vi på Stiftelsen Teknikdalen har haft förmånen att få dela ut ett stipendium till Mustafa för det här arbetet. Och idag då så träffas vi för att du Mustafa ska ha möjlighet att få presentera ditt arbete.